Hej och välkomna hit. Ja, nu ska ni få höra en historia som låter som den var tagen ur en film. Men det är verklighet och det är ganska tuff verklighet under många av åren. Men det har varit stora framgångar också. Det började när hon var 14 år gammal och fick en roll och slog igenom inför hela svenska folket i dokusåpan Tre Kronor. Vi kan väl titta på några bilder så kanske ni ser vem det handlar om. Vet du vad vi kan göra? Vi kan starta en namninsamling. Men annars får ju Sos aldrig veta att vi håller på dig. När jag gick i sjuan så bestämde hemma hos skolan att de skulle sluta sälja godis i skolkafeterian. Ja, för att det var så himla farligt för tänderna. Och då var vi några som startade en namninsamling. Det är lite skillnad. Och så gick upp till rektorn och skrev till kungen. Ja, hela plugget var uppror. Hur gick det då? Fick ni behålla godisen? Nej, men vad hade kulen väl på? Kanon idé, Tanja. Skitbra. Jag måste sticka och fixa allt som behövs. Vi ses! Mm. Och sen gick det så illa så att flera år senare så hamnade Sanna Bråding i fängelse. Det är många år emellan och idag sitter Sanna här. Välkommen hit. Tack så mycket. Du är ganska nyligen nybliven mamma. Sen ett år tillbaka. Ja. Och du ska nu gå ut och ställa dig runt om i Sverige och föreläsa om någonting som de flesta kanske aldrig hade vågat prata om för att man skäms. Det finns mycket skam i att ha varit med om det du har varit. Men du vill göra det ändå. Ja, jag känner mig redo nu. Alltså det har gått... I april så var det 7 år sedan som jag åkte fast. Och livet är väldigt mycket 7-årscykler och jag är ganska tydlig så. Mm. Och jag har fått många förfrågningar innan av bokförlag och av föreläsare. Så här, kom ut, vi betalar, kom bara och prata. Mm. Och det spelar ingen roll även om jag inte hade ett enda jobb. Jag var så här, jag gör det inte förrän jag är redo. Mm. Men jag har alltid vetat, eller någonstans har jag känt så här, det här är en del av min livsresa. Att jag ska någonstans dela med mig av vad livet hittills har lärt mig. Och nu, jag tror att det är mycket med Kainley när min son kom förra sommaren. Och sen hade det gått ett halvår, jag hade landat i saker och ting. Och jag kände så här, men jag måste våga börja skapa något själv nu. Mm. Jag kan inte bara, du vet, ha dåligt självförtroende och låta jobb komma till mig eller inte tro på mig själv, för då kommer jag lägga över det till han. Nu är det dags att så här, shapea upp och dela vidare. Men du, om man backar tillbaka till den här unga tjejen med hästsvans i Tre Kronor, 14 år gammal, och året var 94 tror jag. 94-95. Ja. Mm. Och du slog igenom. Och då var du också en sån här duktig flicka i skolan. Mm. Väldigt bra betyg, satte höga krav på dig själv och så slog du igenom. Sen gick det av bara farten. Du hamnade i liksom en snurr, låter det som, av både framgång och svårigheter. Jag försöker berätta en del av det, för jag har fått många gånger frågan om det var just det tidiga kändiskapet som gjorde att det gick så snett senare i livet. Och det är klart att det bidrog, men det är inte hela sanningen. Jag hade redan några år innan jag slog igenom, började mot dåligt. Jag var runt 11 när det kändes som att hela världen öppnade sig. Jag kände så mycket vad alla kände och jag tog in så otroligt mycket och låg och grät på kvällen och kände att varför kan inte jag rädda alla? Varför ser ingen det jag ser? Och tog på mig väldigt mycket. Mm. Där började det. Sen så eskalerade det genom åren och när det kom en sån stor grej, jag blev känd och försökte liksom passa in på alla olika plan, så blev det för mycket för mig att hantera. Mm. För det är också så med dig att du är ibland gränslös, har man sett. Du testar och du provar och du vågar, eller är det att du är väldigt så där, gillar att stå i rampljuset? Det har du gjort hela tiden. Har det funnits en annan sida också som inte har mått bra av det här? Ja, absolut. Det är nog i grunden min känslighet. Min känslighet som har varit det som också gett mig alla mina kreativa gåvor. Mm. Men också det som har gjort att jag inte klarat av att leva mitt liv fullt ut. För att det har varit för mycket och jag har bara försökt passa in. Alltså just när jag är där på scenen och just när jag är i mitt kreativa flöde och får göra det jag älskar att göra, så mår jag såklart som bäst. Men sen är det så mycket runt omkring att hantera. Och det var ju det att försöka att inte vara divig framför mina vänner. Att vara så här, jag är precis som er. Och sen så vill jag vara trevlig mot alla fans. Och så vill jag visa mina föräldrar att jag klarade av skolan. Fast jag jobbade 1-4 dagar i veckan. Mm. Och det var liksom på alla plan. Och då behövde jag ta kontrollen. För att någonstans kände jag att jag inte var värd mitt eget liv.
Vilket är en väldigt tydlig start för sjukdomen anorexi. Att ta tillbaka kontrollen, att vara rädd för vuxenvärlden. Att känna att man måste straffa sig själv för att inte vara värd sitt liv. Och när var det här då som du fick anorexi? Det började ju där i samband med att jag var 14. I samband med framgångarna i cyklon. Och det är inget du vet om, det kryper sig på. Mm. Hur mådde du då om du skulle beskriva det nu efteråt? Det var ju hemskt. Alltså det var ett sånt mörker. Jag tror att jag har glömt väldigt mycket av hur det var. För att jag vet, jag minns vid tillfällen hur jag tänkte att det här är liksom ohållbart. Om livet fortsätter så här så kommer jag inte klara av det. För det är när sjukdomen tar över så är det som att två röster växer fram inom dig. En djävul och en ängel. Liksom. Och den där djävulen bara ekar inom dig, säger exakt hur du ska göra. Se till att du inte, alltså kontrollera varenda steg, se till att du aldrig får njuta av någonting. Utan allt du gör kan du göra bättre i att liksom skada dig själv. Du kan pressa dig lite mer hela tiden. Och det där var ju hela min tonårstid. För mycket av det du har gått igenom och det du berättar är ju ofta förenat med skam. Mm. Att man skäms över att man inte klarar, att man får sjukdomar eller hamnar i de situationer du har gjort. Mm. Har du haft sån skam? Nej, jag tror att jag förstod nog inte när jag var sjuk, att jag var så pass sjuk. Så att jag kände nog inte skammen då. Du för vågade berätta om att du mådde dåligt? Nej, inte då. Mm. För då var det också, jag förstod inte själv. Så att mina föräldrar tog mig inte bara i ungdomspsykiatrin och när folk försökte prata med mig. Så var det, för det första var jag livrädd att någon skulle ta bort den här kontrollen från mig och göra mig tjock och förstöra det här. Mm. Så jag släppte inte in någon. Men också så förstod jag inte riktigt. Jag var så pass kontrollerad att jag fattade någonstans att det inte stod bra till eller stod rätt till. Men jag kunde inte prata om det. Skammen kommer nog snarare för väldigt många och även för mig under arbetet med vad du har varit med om. Mm. Men jag har nog aldrig riktigt känt den här skammen på det sättet. Det är därför jag pratar om det. Ja, för jag tänker, du har ju varit i mitt program genom åren och jag har aldrig upplevt att du känner skam. Utan du har varit väldigt öppen med det du har varit med om. Vi kan ju se några bilder du får berätta här innan du blev tagen av polisen och hamnade i fängelse. Det här är tillsammans med Carina Berg. Ja, precis. Det här är i sminket precis innan vi ska gå ut på scenen i Globen när vi ledde Grammyskalan januari 2007. Det här är med Mogge. Men om vi backar tillbaka till den bilden som vi hade då, för då ser man ju in i dina ögon tycker jag att du mår inte bra här. Nej, det är ju det definitivt inte. Det här var ju 2006, 2007 och sen så 2008 fram till greps i april var ju liksom den absoluta botten. Det var den botten som kan du beskriva för utåt sett så såg du ut och stod i Globen, du ledde Grammyskalan, du var överallt. Och inuti såg det inte alls ut så. Nej, jag har väl lärt mig genom åren att vara väldigt bra på att hålla masken. Vilket du blir när du är sjuk. Alltså anorexi är ju en typ av missbruk. Och sen la jag bara över det olika flyktbeteenden. Och för att klara av de flyktbeteenden så krävs det att du är väldigt bra på att manipulera. Om du skulle beskriva när du sitter på den här bilden med Carina Berg. Vad... mitt liv var? Ja. Jag hade bulimi. Jag kräktes 7-8 gånger om dagen. Jag tränade dagligen. Jag åt väldigt lite. Jag sov väldigt sällan. Jag hoppade över väldigt ofta en eller två dygn sömn. Och jag gick på amfetamin i stort dagligen. Ja. Var det ingen runt omkring dig som sa, vänta nu, hur mår du egentligen? Eller var du så bra på att hålla masken? Det var nog några som försökte, men jag tror att vissa vågade inte. För det första var jag nog så bra på att hålla masken. Det var ju några som hade liksom kommit på mig av arbetsgivare och sånt tidigare och just insåg att jag mådde inte så bra. Men ingen i efterhand har de sagt så här, men vi trodde att det var okej, för du skötte alltid ditt jobb så bra. Och det var din personlighet kanske man trodde också, att du var så där. Jag har alltid varit extremt pigg, haft mycket energi, pratat mycket och varit igång. Så att det var ju folk som inte riktigt visste vad som var vad. Så de såg nog inte. Sen jag uppfostrade tänk att man kommer i tid, man sköter sitt jobb, man presterar, man är duktig. Och det gjorde så det där totaldekadenta. Jag har ju aldrig varit försenad med en enda räkning. Liksom. Jag kommer för sent två gånger på alla år till mitt jobb. Och vilket det var ju din förbannelse lite grann. Ja. För det krackelerar aldrig riktigt. Det är det. Tills liksom, polisen kom hem och gjorde razzia och grep mig och allt kom ut. Och det var ju så här, då slog jag i botten och då måste jag vända det. Berätta, hur var det tillfället när det liksom...
Jag hade känt på mig sen ungefär hösten innan att någonting skulle hända. Jag ville så gärna att allting skulle ta slut och jag insåg att jag klarar inte av det själv. Hur mycket droger använde du då? Mycket. Alltså det var ju dagligen. Det var ju det jag gick på. Det sa ju polisen förr också. Vi förstår ju att det inte bara är det här med tanke på hur du liksom är. Men det var det amfetamin och kokain? Och... Amfetamin framför allt, men kokain också. Det började ju med kokain. Eller först efedrin, men sen gick jag över till kokain. Och då behövs det pengar och så är man inne i en... Ja, amfetaminen, ja det är klart att det är dyrt, men det är inte en av de dyraste drogerna. Men, och jag jobbade ju mycket, så att det var ju liksom inte pengarna, men det var ju allting annat. Jag insåg att jag hade så mycket panikångest nästan varje kväll och jag kunde inte sova för jag hade mardrömmar. Och, alltså det var, jag mådde ju så fruktansvärt dåligt. Men när polisen väl knackade på dörren på morgonen den 28 april, så jag kände ju direkt, nu är de här, nu händer det. Jag visste. Bara av en knackning. Så jag gick och väckte min kille och sa att polisen här. Och han var så här, nej men gud du nojar. Gå, liksom, jag skulle till jobbet. Jag bara, nej det är polisen. Och sen så sa de att det var polisen. Vi vet att ni är där och kommer öppna. Och sen så, sen hamnade du på alla löpsedlar. Och hela världen visste, din värld i alla fall och din offentliga värld. Att du hade tagits av polisen, gripet för misstänkt för narkotikabrott. Och dömdes också. Ändå säger du att det här var bra. Ja, det var bra för att jag insåg att nu hade jag slagit i botten på riktigt. Det var det här bottenslaget jag behövde. Jag hade varit där nere i avgrunden och nosat tidigare, men inte tillräckligt. För jag hade helt enkelt klarat av att liksom hassla mig ur det. Den här gången slog jag botten så pass hårt att det inte fanns någon annan väg. Och då kände jag också att, alltså metaforiskt, att jag kan... Där kunde jag äntligen ta avstamp på den absoluta botten och vända mitt liv uppåt igen. Och det var vad jag gjorde, men det är ingen quick fix, så det har varit många resor liksom upp och ner. Om att ha suttit i fängelse och sen söka nya jobb, har det varit svårt? Fängelse i sig var inget svårt. Jag trivdes jättebra. Det gav mig extremt mycket perspektiv. Och det var väldigt fina kvinnor jag satt med. Och det i sig gav mig nog bara mer än någonting annat. Och jobben... Jag hade inte fokus på jobb. Jag visste någonstans att det kommer lösa sig. Jag kommer komma tillbaka dit jag ska. För det här är vad jag ska göra. Det enda... Så jag började skapa egna. Jag gjorde egna, startade min smyckeskollektion. Jag spelade in novellfilm. Jag började spela teater. Allt på eget bevåg som jag betalade för att göra. För att jag insåg att... Det var också en bekräftelse på att det här kreativa flödet jag har. Det är ingenting jag bara gör för andra. Det är någonting jag måste göra för mig själv. Hur har det varit under den här tiden med relationer? Du hade en ganska lång relation. Ja, min sons pappa är ju samma man som jag åkte i fängelse med. Så vi har varit tillsammans snart 10 år. Vi bor separat nu, men vi är fortfarande tillsammans. Han har sitt att dela med och det händer mycket när man får barn. Och jag vill låta honom göra det också. Och idag är du ensam? Jag lever ensam med min son, men vi träffas. Så att jag ska träffa honom idag faktiskt. Han fyller år idag. Så att det har varit upp och ner. Och han har sin resa och jag har min. Men det har ändå funkat. Det finns en väldigt genuin kärlek mellan oss. Som är en trygghet också. Men som det har krävts att jag har jobbat på egen hand för att också veta vart jag vill med mitt liv. Är det svårt att göra det tillsammans? Att ta sig tillbaka. Var en har sin resa ur det här. Ja, det beror nog på. Hade han också haft en tendens till att liksom fly för en känslighet eller liksom i missbruk, så hade det nog varit svårt. Han var snarare hade liksom andra problem inom den kriminella världen. Så att han har liksom aldrig behövt men jag måste börja ta droger igen eller jag måste dricka, inte på det sättet. Så vi har inte triggat varandra på något sätt. Därför har det nog funkat. Vi har haft olika mörker att jobba med. Men det är klart att i vissa fall så är det nog absolut inte bra. Och många relationer går inte liksom att fixa. Nu hör jag en liten röst här. För nu kommer den som är så viktig i ditt liv. Förmodligen Kaylee. Allra viktigast. Kaylee. En liten supergullig kille. Ska du komma till mamma? Ja, som kommer in med mormor här. Kom! Hej! Jag kom. Nej, kastar du den? Ska du komma, Kaylee? Kaylee, hur är jag gammal nu? 1 år och 3 månader. Ja, hej. Kan du komma? Kom, Kaylee. Oj, där kastar du. Nej, men jag känner framför allt att alltså, den frågan jag fick från början, varför jag pratar om det här, det är för att det är för få människor som vågar prata om någonting som rör psykisk ohälsa eller att man mår dåligt. Ja. Och jag känner att vi måste börja prata med. Vi måste våga fråga, hur mår du? Och få ett svar, det är inte så okej. Och våga ta det. Och jag gör mycket här också för att jag vill att Kaylee ska växa upp och inse att
Man ska tänka efter när man dömer. Och det finns en anledning till att varför saker och ting händer. Och framför allt det jag trycker på. Kraften sitter hos oss själva. Mm. Han besitter kraften för att förändra sitt liv. Vilken motgång han än går igenom. Mm. Och det är det jag vill berätta. Han är väldigt intresserad av kameran här. Så man nästan kan inte ta ögonen ifrån honom. Men du, hur mår du idag? Jag mår nog så bra som jag kan göra. Jag tror med handen på hjärtat att jag aldrig hade kunnat må så bra. Det är klart att saker har hänt i det här med att jag bor separat från pappan. Jag har varit väldigt mycket ensamstående och familjebilden blev kanske inte som jag hade önskat mig. Är det ett misslyckande, känner du? Nej, det är nog inte ett misslyckande. Det är snarare så här, det är en sorg snarare. Jag hade velat dela det med någon. Vad är det? Ska du komma? Kom, Kelly. Kom till mig då. Kom här. Du får ju komma upp här. Ja, hej. Kenley har gett mig så otroligt mycket och han kom precis när han skulle. Och jag, efter liksom ett sånt gediget jobb jag har gjort med mig själv, så känner jag nu, jag har insett att jag verkligen är i kärnan där min problematik började. Och det har jag börjat jobba med nu. Jag har inte varit redo för den. Hur skulle du beskriva den kärnan? Jag har insett att det är ett framförallt ett medberoende jag har gått och burit på. Och det finns massa anledningar vad det grundar sig i allting. Och det, precis nu är jag öppen och börjar jobba med det. Och det är liksom den processen jag är i nu. Och därför kommer jag inte prata så mycket om det. För där, det är någonting jag håller på att jobba med. Men jag är fullt... Och det är fantastiskt. För det är som att efter det på något sätt kan jag lämna det förflutna. Och redo att gå vidare. Och nu kan jag göra det också genom den här föreläsningen där jag kan... dela med mig av det livet hittills har lärt mig. Jag står inte där och säger att jag är klar på något sätt. Jag säger verkligen att här, tänk vad tråkigt att vara 35 år och inte ha någonting mer att lära sig eller gå igenom. Det vore ju fruktansvärt tråkigt. Nej, vi får amma sen. Jag vill ha mer. Men däremot så tror jag att det lugnar ner sig lite. Jag tror att liksom det värsta stormen är över. Du har stått på scenen och provföreläst. Ja. Vad fick du för reaktioner? Jag fick fantastiska reaktioner. Det som är så fantastiskt med föreläsningen är att åka runt och möta olika publiker, olika lokaler. Det är en prövning. Så jag har varit i Nyköping på en högskola. Jag körde för nästan 100 snubbar på en bilfirma i Haninge. Som innan var så, fan ska vi lyssna på henne för? Vi har inte haft andra tjej. Och sen satt de blickstilla i 90 minuter. Vänta Kelly, vi får äta sen. Mm. Annars blir det Twitterstorm. Twitterstorm när Sanna Bråding ammar i livesändning. Men nu är han så hungrig så vi kanske inte ska plåga honom mer. Du, Sanna, lycka till med ditt nya liv verkligen. Det är verkligen... 3 kronor till fängelset heter föreläsningen. Och du ska börja turnera. Ja, kom och se. Och boka mig. Ja, gör det. Tack för att du kom hit. Och så får se till att han får lite käk nu. Tack snälla. Vi ska gå vidare. Vi ska titta lite grann på inre.